Då du lägger in bilder i Abitiprovet ska du uppmärksamma följande sak. Då du använder dig av en bild är det alltid bra att hålla i minne hur stor bilden är. Bilden här är ungefär 4 gånger 2000 bildpunkter. Här är en 600 gånger 300. Och det här skiljer sig väldigt mycket hur de beter sig i ett Abitiprov. Jag ska ladda upp 2 olika bilder, en liten och en stor. Den stora är 3000 pixlar och den lilla är 800 pixlar. Och jag börjar med att kopiera den här texten här. Det är en HTML-kod som kommer att placera in bilden i provet. Jag byter ut bild PNG till ISO-JPG, precis som det står här i den bifogade filen. Och jag ska förhandsgranska provet. Och nu ser vi att bilden är väldigt stor. Jag ska testa den mindre bilden och ser att den är betydligt bättre men ännu för stor. Det du kan göra för att påverka hur den ser ut så är att vi skriver in width och anger storleken och height. Och i det här fallet tar jag 200 som exempel. Det här får du prova dig fram. Jag förhandsgranskar och ser att bilden ser rätt så bra ut nu.